Jag är en del av IT i skolan-gruppen på Skolverket och arbetar halvtid med de frågorna. Och på min andra halva så arbetar jag med skolbiblioteksfrågan eftersom skolbibliotek är inskrivet i skollagen. Och jag ska, som Kristina sa, berätta lite grann om Skolverkets arbete med lite fokus på etik, källkritik och integritetsfrågor. Nämna något om undersökningen och avslutningsvis tala lite om mina och Skolverkets tankar kring sociala medier och molntjänster och ett stödmaterial som SKL har på gång. Så det är ungefär det jag kommer att prata om under den här stunden. Nu börjar vi ju lite senare än vad som var sagt, men jag har räknat med att det här kan ta 45-50 minuter kanske. Nu ska vi se. Ja, då ska vi se om jag får på den där. Den lyser i alla fall. Så. För några dagar sedan så publicerade Stiftelsen för internetinfrastruktur den här undersökningen Svenskarna och internet 2013. Den kommer ju varje år och många av er har säkert redan tagit del av den. Jag kommer naturligtvis inte att berätta om den i sin helhet, men den undersökningen bekräftar ju en del om användningen av IT i skolan som vi kom fram till i vår undersökning som presenterades i våras. Den höga tillgången, till exempel, hög tillgång till internet, uppkoppling, hög tillgång till datorer har vi i Sverige, men det gäller ju också i skolan, till exempel lärarna. Det är ju 3 av 4 lärare i grundskolan idag som har en egen dator, och på gymnasieskolan är det i princip alla. När det gäller eleverna så går det 3 elever per dator i grundskolan och 1/3 elev per dator i gymnasieskolan. Och det beror naturligtvis på att många kommuner har valt att ge en dator till varje elev, antingen i hela kommunen eller ett visst stadium eller i en viss klass. En annan trend är att det är färre stationära datorer. Det är bara 25% av datorerna i grundskolan som är stationära. Antalet mobiltelefoner ökar, som ni vet, och det är otroligt många ungdomar som har en mobiltelefon idag. När det gäller själva användningen av IT så visar vår undersökning att det är väldigt låg, trots alla dessa datorer, vi ligger ju nästan högst i Europa, så är det låg användning av IT i skolämnen. Den pedagogiska användningen är inte så hög. Används mest i svenska och samhällskunskap. Man använder IT till att söka information, vilket kanske är synonymt med googla och söka i Wikipedia, och till skrivuppgifter. Något liknande säger ungdomarna som tillfrågas i Svenskarna och internet. Internet har blivit väldigt viktigt för deras skrivarbete eller skolarbete. I åldersgruppen, om det var 12-15 år, så är det 66% som tycker internet är väldigt viktigt för att utföra skolarbetet. Men det är deras på eget initiativ och deras egna aktiviteter. Det är inte så ofta de får internetuppgifter från skolan. Det kan ju vara svårt att tro när man är aktiv och följer vad som händer i sociala medier. Där man hela tiden får tips om alla aktiviteter. Det finns otroligt många aktiva lärare. Det pågår väldigt många spännande projekt, Digiskol inte minst. Men i absoluta tal så är det inte så väldigt många. Utan IT och internet i skolan behöver fortfarande utvecklas. Det är en bild av vår undersökning där. Den finns inte i tryckt format utan bara att ladda ner som PDF. Och den heter IT-användning och IT-kompetens i skolan. Vi frågade lärarna vilket behov av kompetensutveckling som de har. För att en orsak till att IT-användningen i ämnen inte är så hög kan ju vara att man saknar kompetens för vissa uppgifter. Självförtroendet att hantera datorn och program är hög. Svenska lärare har ett gott självförtroende. Och ändå uppger man en rad områden där man vill ha kompetensutveckling. Och
allra först i listan så ligger förebygga kränkningar på nätet och IT som pedagogiskt verktyg. Om vi jämför med 2009 då vi senast gjorde den här undersökningen, då låg bildhantering och kalkylprogram i topp. Så någonting har ju hänt. Varför det har förändrats på det här viset, det kan ju delvis vara att många har gått PIM och lärt sig att hantera en lång rad program. Men det här med förebygga kränkningar på nätet, det kan man ju bara spekulera i. För att undersökningen utfördes innan alla mediediskussioner om näthat, innan det kända Instagram-målet och så vidare. Möjligtvis skulle det kunna ha sin grund i att många elever har en egen dator och de här frågorna kommer mer upp till ytan då när man inte har samma överblick som lärare på vad eleverna gör framför datorerna. Det är också så att i skolor och klasser där eleven har fått eller har en egen dator så arbetar man också mer med både källkritik och säkert internet. En annan viktig slutsats av vår undersökning är att rektorer uppger att de vill ha mer kompetensutveckling för att känna sig säkra i att leda det IT-strategiska arbetet. I att leda den pedagogiska IT-användningen i skolan och hantera frågor kring lag och rätt. Så här, vad det gäller kompetensutveckling både av lärare och skolledare så är det en stor utmaning eller framtida utmaning för skolhuvudmännen. Vad säger läroplanen då? Måste vi verkligen använda IT och prata om källkritik och säkerhet och integritet och sådana frågor? Ja, huruvida det står mycket om IT i skolan i våra styrdokument är en öppen fråga. Det beror väl på vem som läser dem. Men om vi går till grundskolans Lgr 11 så står det om IT och digital teknik i 7 ämnen. Förmågan att vara källkritisk är ett krav i alla teoretiska ämnen i grundskolan och i de gymnasiegemensamma ämnena. Integritet det kommer som ett centralt innehåll i bildämnet i årskurs 7-9 och i svenskan. Och internetsäkerhet står det om som centralt innehåll också i samhällskunskap årskurs 7-9. Så att det är ett del av innehållet som man ska gå igenom. Och vare sig man tycker det här är mycket eller lite så är det i alla fall ett av de övergripande målen för grundskolan att eleverna ska behärska modern teknik när de har gått färdigt sin utbildning och innan de börjar gymnasiet. Och så till Skolverket. Nu ska jag nämna lite grann om Skolverkets arbete med IT i skolan. Vi har ett uppdrag sedan 2008 och det är utan medel sedan 2011. Så vi har ju minskat ner en del på senare år. Den största satsningen vi har genomfört är PIM, som säkert de flesta av er känner till. Hur många har gått PIM i det här rummet? Det är jättemånga, säkert hälften. Och det är så, PIM är ju indelat i 5 olika nivåer, 1-5. Och jag har siffror på de 3 första nivåerna. Det är 80 000 lärare och rektorer som har nått upp till nivå 3 i PIM. 40 000 har nått nivå 2 och 30 000 har nått nivå 1. Och de här siffrorna kommer ju säkert att öka när vi avslutar PIM i juli 2014. En annan viktig uppgift är att vi omvärldsbevakar området IT i skolan. Vi har omvärldsbloggen som publicerar där Stefan Pålsson publicerar ett inlägg varje vecka om ett område inom IT i skolan. Det kan gälla en undersökning eller hur det ser ut i ett annat land och så vidare. Vi får hjälp av Malmö högskola med forskningsbevakning. Och allt kring forskning kring IT i skolan hittar man på Skolverkets forskningssidor. Jag kommer ytterligare in på det här sen, men vi arbetar också med digitala lärresurser, källkritik och säkert internet. Är det någon som har någon fråga så här långt? Om ni vågar ställa frågor när ni är så många. Annars går jag vidare till digitala lärare. Ja, men Andreas. Många frågor om PIM-material.
Andreas Skog frågar här vad som händer med PIM-materialet efter juli 2014. Handledningarna kommer att försvinna från webbplatsen därför att vi inte har resurser att uppdatera det. Det kommer snabbt bli gammalt, så de kommer inte finnas kvar på webben. Så ja, det kan jag inte besluta om. Det är också en idé. Någon annan fråga innan jag går vidare? Ja. Det stämmer. Ja. Är det sant att Skolverket inte har någon finansiering för arbetet med IT i skolan? Ja, det är sant. Så det löser vi internt och det gör att vi inte kan satsa lika mycket som tidigare. Så är det. Men när det gäller PIM så är det också så att efterfrågan har minskat från kommunerna. Det är väldigt många lärare som redan har genomgått PIM. Lärarnas riksförbund frågade i våras 17 000 lärare vad som var det främsta hindret för att använda IT i skolan. Och 66%, det var ju LR-lärare i alla fall, sa att det var bristen på bra digitala lärresurser. Det kanske hade blivit samma svar om det varit det andra lärarförbundet, det vet jag inte. Men att tillgången till bra material i skolan är oerhört viktigt för att kunna arbeta med IT. Skolverket har ett uppdrag att arbeta med digitala lärresurser, att informera och tillgängliggöra. Och det här tillgängliggörandet sker genom den här tjänsten Spindeln, som söker i flera olika arkiv med skolmaterial samtidigt. Den tjänsten utvecklas av Umeå universitet. Sen har vi ett internationellt samarbete på det här området och tack vare det så kan man då sedan 2012 också hitta resurser från ett stort internationellt arkiv som heter kallas LRE, Learning Resource Exchange. De resurserna hittar man också via Spindeln. Så gå gärna in och testa Spindeln och se vad ni tycker. Inom landet så har Skolverket samarbete på det här området bland annat med SIS, Standardiseringskommissionen i Sverige, för att få fram bra standarder för det här området. Och SIS har just tagit fram ett material som heter IT-standarder för lärande som vänder sig både till skolor och till de som levererar digitala lärresurser. Så det kan ju vara bra att känna till, i alla fall om ni jobbar på förvaltningsnivå. Det sista området vi fokuserar på IT i skolan och på den webbplats vi har, det är källkritik och säker användning. Förmågan att kritiskt värdera information ökar ju hela tiden med den digitaliserade skolan. Och mötet med sociala medier ställer ju krav på att vi diskuterar integritetsfrågor också. Hela området uttrycks väldigt tydligt i det uppdrag vi har från regeringen, även om det uttrycks med lite mer snårig terminologi. Fram tills idag så har Skolverket valt att kalla de här webbsidorna som handlar om etik, källkritik och upphovsrätt för att kolla källan. Hur blir nästa år? Det vet vi inte än. Vi är mitt uppe i VEP-arbetet. Men precis som IT i skolan i sin helhet så omvärldsbevakar vi området och sprider information genom Facebook och sociala medier. Vi bevakar också konferenser om till exempel ungas nätliv, om sociala medier i skolan, om integritetsfrågor och PUL. Och den här konferensen är inget undantag, utan Stefan sitter här nere på första bänk med knät där och skriver för fulla muggar. Fast han lägger nog mer fokus på dem som kommer efter mig, kan jag tänka mig. Materialet man hittar på Kolla källan, det handlar väldigt mycket om att lyfta positiva exempel på hur lärare arbetar med etik och källkritik i skolan. Ett exempel är när Skolinspektionen kom med sin granskning av SO-undervisningen år 7-9, som då visade att man inte arbetar tillräckligt med att utveckla elevernas
förmågor, de här övergripande förmågorna som behövs i SO-ämnena. Och där är ju källkritik en av de här förmågorna. Då letade vi upp exempel på lärare som visst gör det och skriver om de lärarna, SO-lärarna. Så vi försöker liksom hela tiden att lyfta positiva exempel. Så jag har intervjuat två olika SO-lärare som berättar hur man kan jobba med de här förmågorna utan att ge avkall på det andra, på det centrala innehållet och så vidare. Sen några år så finns det upphovsrättsguider i bild, musik, film, text och så vidare, och de brukar jag uppdatera ett par gånger om året. Och sen är det en skolbibliotekarie som är på internetdagarna, men hon finns inte här i lokalen därför att det pågår ju parallellt med det här Digidel-dag om bibliotekens arbete för digital delaktighet. Men den bibliotekarien som jag nämner, hon hjälpte mig att ta fram källkritiska frågor kring sociala medier. Vi valde ut Facebook, Twitter, bloggar och YouTube. Det här var 2009-2010. Och så hon berättade vad de här tjänsterna innebär i skolan och gjorde frågor, källkritiska frågor kring det materialet. När det här materialet togs fram, vi valde Twitter trots att Twitter var så väldigt litet bland ungdomar. Vi tänkte det kanske växer, och det har det ju gjort. I Svenskan och internet 2013 så visade det sig att en tredjedel av 12-25-åringarna är inne på Twitter varje dag. Eller någon gång. Och 12-15-åringar är den åldersgrupp som är mest aktiva på Twitter. Om man då jämför med min åldersgrupp, den tänker jag inte ta om var den hör någonstans, men den är så liten att den finns inte i statistiken ens. Och det kan man kan ju tänka kring, jag tror, när jag följer alla, jag har 4 olika Twitterkonton med olika många följare, och jag får ju ett intryck av att alla är så, ja, i min ålder eller lite under och sådär, men så är det inte alls. Så man kan ju diskutera hur ens världsbild ändras av de man följer, eller skapas och formas av de man följer i Twitter. Man får en helt felaktig bild av hur det ser ut generellt. Då är det en annan sak med Instagram. Hur många har konto på Instagram? Det är ju jättemånga. Där blir det inte lika snutna kretsar, tycker jag. Eftersom man, om man vill, så kan man ju ämnesbestämma en bild och sätta hashtag på den. Och så får man gilla och så gillar man tillbaka. Och då är det väldigt många tonårsflickor som är inne och gillar ens bild. Särskilt om man lägger ut en bild på en hund eller en katt. Och de presenterar sig inte med en text, utan nästan alltid med sitt konto i Kick. Och det skulle inte jag veta om jag inte hade Instagram, för det ser jag inte i Twitter, där jag bara följer och följs av lärare och bibliotekarier och rektorer och annat löst folk i branschen. Nej, men stängde jag av den här nu? Nej. Ja, det handlar ju om min integritet och andras. Det ska hela den här dagen göra, och många föreläsningar kommer gå på djupet kring det. Och jag vet att de keynotes som ni har lyssnat på tidigare också gick på djupet i de här frågorna. Om man går ner till klassrummet, hur kan ett samtal låta när man ska tala integritetsfrågor och sociala medier? Ja, vad skriver du om dig själv? Vilka foton lägger du ut? Vad skriver du om andra? Och vad är okej att sprida? Ska man sprida falska rykten, och ska man sprida sanna rykten är också en fråga. Är det nödvändigt? Och det där är en fråga som absolut inte är exklusiv för barn och unga, utan det gäller i lika hög grad oss vuxna, precis som Kristina antydde här i början. Att det gäller oss alla att tänka för innan vi postar. Jag ser sociala medier som en del av skolans värdegrundsarbete. Som en överenskommelse mellan vuxna och vuxna, mellan vuxna och barn och mellan barn och barn.
Sociala medier är ju så fruktansvärt roligt, tycker väldigt många av oss. När så många här inne i rummet har Instagram, då tror jag att det är ännu fler som har Twitter och bloggar och så vidare. Jätteroligt för att inspirera och motivera elever och för att göra skolans arbete synligt. Och det tycker jag vi ska fortsätta med allihop. Vissa saker förutsätter det dock, till exempel källkritik, källkritisk medvetenhet. Just det här, vad delar man? Vad tror man på? Vad för man vidare? Nätikett eller nätetik. Vad skriver du i dina kommentarer och så vidare? När en lärare använder en enskild tjänst, Facebook eller blogg eller så vidare i klassrummet, så kan det också vara bra att titta på det avtal som följer med tjänsten. Finns det några åldersgränser? Vad förbinder man sig till? Lösenord? Finns det någon att vända sig till om någonting går på tok och så vidare? Något material kring det här planerar vi att ta fram nästa år. Framförallt så gäller det att vara en förebild. Barn gör som vi gör och inte som vi säger. Det finns en del material. Jag nämnde Kolla källans material kring sociala medier. Webbstjärnan har mycket material kring sociala medier, etik och källkritik. Datainspektionen har mer, lite torrare då, checklistor och vad man ska tänka på så att man följer personuppgiftslagen. De har också en barnsajt som heter kränkt.se som vänder sig till barn och unga som har råkat ut för någonting på nätet. Och den här bilden är den här trevliga informationssäkerhetsskolan som Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har tagit fram. Det kommer Jessica att berätta om för er lite senare idag. Molntjänster ska jag avsluta med. Allt fler kommuner och skolor väljer att använda molntjänster därför att man på ett gratis eller mycket billigt sätt kan få tillgång till program, dela dokument och lagra. Det är billigt och det är praktiskt. Men på senare tid så har vi sett en del tidningsrubriker. Att till exempel skolas användning av molntjänst kan vara olaglig eller lärares bloggande kan vara olagligt. Jättetråkiga rubriker. Och det beror på att Datainspektionen då har bedömt att den här användningen av molntjänster eller molntjänsten i sig inte följer det personuppgiftslagen säger om användningen av personuppgifter. Och personuppgifter, det vet ni ju absolut vad det är för någonting. Det kan ju vara ett namn, det kan vara ett födelsenummer, det kan ju vara en gatuadress. Känsliga uppgifter, det kan vara etnicitet, sexualitet, hälsa, religiös, politisk tillhörighet och så vidare. Och vad det gäller, och sen finns ju skyddade uppgifter också. Vi har 5000 elever i Sverige som har skyddade personuppgifter. Känsliga och skyddade uppgifter bör ju helst inte finnas i en molntjänst. Och nu vet jag inte hur många skolhuvudmän som är här, men jag tänker ändå informera om det här, för det är bra att känna till det, även om man är vanlig lärare så att säga. Det är skolhuvudmannen som är ansvarig för hur man behandlar personuppgifter i skolverksamheten. Vare sig, ja. Och det är ett ansvar som aldrig kan delegeras till rektor. Det är också skolhuvudmannen som är ansvarig för att upprätta ett avtal som håller rent juridiskt när det gäller en viss molntjänst. Till exempel när man studerar det avtal som finns, det standardavtal som finns, så måste man ställa vissa frågor. Jag ger bara några exempel på frågor för det är många fler. Vem kommer till exempel åt personuppgifterna? Det kan vara elevers personuppgifter och det kan vara lärares personuppgifter.
Man bestämmer ett syfte med användningen. Och det är skolhuvudmannen som bestämmer det syftet. Och sen får inte den som levererar molntjänsten bryta mot det syftet. Och hitta på egna användningsområden. Man tar reda på om det finns rutiner för backup och lagring. Om det finns virusskydd. Och vad händer när tjänsten läggs ner? Framförallt vad händer med personuppgifterna? Det gäller att ta reda på och reglera i avtal hur uppgifter om lärare och elever kommer att behandlas. Och i de fallen som har blivit omskrivna så är inte skett. Här är en allmän vägledning från SKL om molntjänster, men det kommer mer. Det finns en del material kring detta att börja med. Datainspektionen har ganska mycket material om personuppgiftslagen, om molntjänster, om sociala medier. Och det rör sig som sagt om checklistor. På Skolverket har vi intervjuat Edvard Jensinger som ni ska träffa senare idag. Han kommer, gissar jag, att berätta en del om hur man efter lång möda fick ett bra avtal med Google Apps for Education. Och det som står i den artikeln här, Malmö skolor i målet, eller i det du kommer att säga, Edvard, så måste man ju tänka så här att det går inte att använda som en mall och göra exakt likadant. Men det ger en bild av hur komplicerad processen kan vara. Strax före nyår så kommer SKL med en vägledning till skolhuvudmän kring det här. Men det är en vägledning och ett case. Där en fiktiv skolhuvudman får göra en risk- och sårbarhetsanalys kring en fiktiv molntjänst. Och ta reda på alla de här sakerna som jag nämnde tidigare om lagring och säkerhet och syftet med behandling och så vidare. Det här materialet har varit ute på remiss hos ett antal kommuner och vi på Skolverket också får titta på det. Och det är ju för att hjälpa kommunerna så man inte kommer i den här rävsaxen att när man redan har börjat använda en som man själv tycker då bra tjänst att man ska bli stoppad av Datainspektionen. Då kan man stämma i bäcken genom att använda den här vägledningen. Så nu har jag berättat lite om Skolverkets arbete och hur vi ser på IT i skolan och utvecklingen framöver. Jag kan inte säga så mycket om nästa år eftersom vi är mitt uppe i VP-arbetet. Men ett fokus som vi kommer att ha det är att utveckla IT i ämnesundervisningen och i Skolverkets övriga projekt. Under dagen som kommer så kommer ni få mer konkreta exempel på det jag har sagt. Jag kommer inte kunna vara kvar här, men ni får jättegärna ställa frågor precis innan jag går. Och här är mina kontaktuppgifter. Kolla källans Twitter och mitt eget Twitter. Jag önskar er alla en jättebra dag. Är det någon som har det kanske frågor? Finns frågor i publiken till Annette? Finns det det? Ja. Ja, det glömde jag säga. Guiden för skolhuvudmän från SKL, den ska vara klar före jul. Så det kan gå fortare än så, men jag vill inte sätta press på dem. Men före jul, var är du någonstans, Johan? Där är du. Ja, före vill jul du säga är något, Johan? Förmodligen klarar de inte 2 veckor, säger SKL själv här. Så att då får vi väl tro på det. Någon annan fråga? Tack så jättemycket, Annette. Här är en liten tackgåva. Det var gulligt. Tack. Tack. Fantastiskt.